Nej, det gick väldigt snabbt. Min klient han medgav häktningen. Och mer kommentarer än så finns inte i dagsläget från min sida. Vad kan du säga om hans inställning till det han är misstänkt för? Nej, det framkom ju på häktningsförhandlingen att han varken kan erkänna eller förneka den här gärningen, för han har ingen klar minnesbild. Och i övrigt så har jag ingenting ytterligare jag kan tillägga i den delen. Har du hunnit prata med din klient efteråt och vad säger han efter förhandlingen här? Nej, det, som sagt, det gick väldigt snabbt, själva häktningsförhandlingen, och vi talades bara vid alldeles kort efteråt. Så det framkom ingenting särskilt då, utan vi ska ha en kontakt längre fram helt enkelt. Hur mår din klient? Nej, han mår säkert inte särskilt bra. Men jag har som sagt träffat honom först idag. Men det är ju uppenbart att han inte mår bra över det här som har hänt. För under förhandlingen så verkar han väldigt bedrövad och nästan till knäckt. Ja, kring den reaktionen, vad säger du liksom? Ja, det jag kan inte säga mer än det framkommer ju klart att han var bedrövad. Så är det ju. Varbergs tingsrätt har beslutat att din klient ska genomgå rättspsykiatrisk undersökning efter häktningsförhandlingen. Vad säger du kring det? Det tror jag är bra, för det yrkar även jag. Att det skulle inhämtas. Vad händer nu framigenom? Åklagaren har 2 veckor på sig att väcka åtal. Vad händer för din klient nu och dig? Ska ni ha fortsatta samtal och så? Eller vad? Hur funkar det? Det tänker jag att det kommer att vara fortsatta förhör med honom, men det är ingenting som jag vet i dagsläget. Inget inplanerat. Efter händelsen som sådan, det ska funnits en relation, sägs det, mellan din klient och den man som har blivit dödad här. Hur mår han efter det, liksom, en person som han ska ha varit bekant med har blivit dödad? Ja, som sagt, jag lämnar inga kommentarer i övrigt, utan jag stannar där.